Jag säger alltid hej hej. Jag gör det till en grej. Nu kommer det bli så för alltid till den här Nassim i Barngalaxen. Hej hej! Det här är Nassim Al-Fakir i Barngalaxen. Hoppas ni mår bra! Hoppas ni prenumererar på den här kanalen. Här är ju kanalen där man liksom inte riktigt vet vad ska hända. Eller rättare sagt, allting är möjligt. Vi är inne i Melodifestivaltider. Det betyder ju såklart att vi vill höra saker. Nu låtsas jag att det sitter någon här som jag liksom på något sätt hör massa musik om. Dock får jag inte avslöja så mycket om vad egentligen ska hända på lördagarna. Men vi kan ändå hinta lite grann. Förstår ni vad jag pratar om? Vem är det som ska stå? Kan inte du göra en liten ledtråd vem du skulle kunna vara? Hur skulle du låta om du skulle göra någonting med ditt namn så vi gissar vem det är? Alltså jag flyger. Jag flyger över ditt huvud. Och jag är stor också. Vi har någonting med efternamnet att göra. Det är något stort. Det är en fågel. Kan det vara en örn? Åh! Oh! Välkommen in, Frida Örn! Så tack! Så här. Kul att vara här! Det här är så kul att du tog med dig gitarren. Ja. För övrigt är vi väldigt gula här just nu. Det är fantastiskt härligt. Ah! Tänkte att vi skulle leka en liten lek. För nu är det nämligen dags. Så skulle jag vilja ha en vignett här då. Vänta. Nu är det dags. Vi har pratat någonting snabbt. Nu är det dags för Whisper Challenge! Heter den Whisper, Julia? Ja. Men det måste jag förklara. Vänta. Jag sätter på de här lurarna. Jag kommer inte höra någonting för jag kommer höra massa musik. Och så säger du typ en mening. Ljuset är vackert. Mm. Och så ska jag titta på dina läppar och försöka läsa dina läppar. Vad är det du säger? Mm. Jag är en örn. Jag älskar... Åh! Det var nästa. Jag är en örn. Jag är... Vänta. Säg en gång till. Jag är en örn. Jag är ett hav. Ändå poetiskt. Jag är en örn. Det var inte så långt ifrån. Nu. Okej. Nu ska vi se vad jag ska säga. Okej, vi kör lite också. Högre. Ja. Jag kör också någonting som jag älskar eller någonting. Det är roligt. Okej, vi säger den här. Eftersom hon pratar om sin mamma så är det en sån här grej. Okej. Okej, hör för dig. Okej. Aha, nu! Och sänk lite. Nu vet jag vad jag gjorde. Jag råkade trycka till dem så jag hörde. Nu är det bra. Perfekt. Okej. Det här är världens bästa YouTube-kanal. Nej, jag kollade på dina läppar. En gång till. Det här är världens bästa YouTube-kanal. Det här är världens bästa jubilee-booby. En gång till. Okej. Du är duktig på gitarr. Chupisubitukadi. Men det var dubi-dudi-dudi. Alltså det... Nej. Du är duktig på gitarr. Tubi-dugi-sota. Det här är faktiskt på riktigt roligt. Det här är så dumt. Du är bra på gitarr. Du, sui, du, ba. Kan du inte? Ja, det här är så bra. Det här kan man vara på hur länge som helst. Du är bra på gitarr. Ja, du, ba. Åh, vad sjukt. Just det, munnen. Man ska bara titta på ögonen. Ja, precis. Melodifestivalen börjar snart. Vad snabbt! Melodifestivalen börjar snart. Melodifestivalen? Sen hänger jag inte med. Börja snart! Ja! Sorry. Jättebra! Ah, Det är så man leker Whisper Challenge! Älskar. Frida Örn, du kompar och så säger men en visst, fråga. Visst kan du... Ja. Är du en sån som kan spela alla instrument? Nej, däremot jag har en bror som heter Salem Al-Fakir som är väldigt bra på väldigt många instrument. Jag är dock, jag kan säga att jag är väldigt bra på att spela trummor, för det vet jag att jag är. Det är du. Ja, men han är ju mycket bättre på mig än fuska. Dock skulle jag aldrig backa på och testa något instrument. Han är mer så här, jag måste först gå över lite grann. Ja, just det, och du är lite mer orädd, hoppa på. Ja, jag är lite mer så här. Lite mer så, musikfamilj. Alltså, min pappa spelade alltid gitarr med mig när jag var liten. Och han lärde mig spela gitarr och sjöng med mig. Och min mamma, hon älskar att sjunga väldigt starkt. Hon sjunger alltså helt andra melodier och väldigt out.
Men nu, jag älskar att höra henne sjunga, men hon sjunger liksom, hon har ett eget tonspråk kan man säga, som en del skulle säga att det var väldigt falskt. Vi behöver ju inte, jag ska inte få dig att härma din mamma, men kommer du ihåg första gitarrlåten som du gjorde eller lärde dig? Ja, men min pappa, han älskar ju så här gammal rock'n'roll och honky tonk, så han är som bara... My love don't give me present. Du vet så han. I don't need no present. Alltså lite sådär liksom. Gamla Beatles, men också mycket Elvis och sånt där. Vad roligt. Since my baby left me, I got a new place to dwell. In a hotel, oh baby. I've been so lonely, baby. I've been so lonely. Oh! Så det är ju en typisk Elvis liksom. Åh, det här är roligt. Men jag är ju sånt, jag kan komma in i stim när jag sitter med gitarren, då jag tror att jag kan alla låtar. Det kan jag ju egentligen inte. Men det är men på tal om band, du var ju med i, vad tappade jag namnet, Cookies and Beans. Ja. Hur kommer det sig att du nu är själv? Ja, men alltså Cookies, mina tjejer Cookies, de var en av de första som jag spelade upp den här mellolåten för. När vi var ute på en höstturné och bara, ska vi lyssna? Och det är så att vi har ju alla sol och grejer också, så att de vet ju det. Men jag vill ändå lite såhär, vad ska de tycka om låten? För de är alltid superärliga. Jag märker direkt om de inte skulle gilla det. Det här kanske man inte tänker på. Men alla ni då som är med i Melodifestivalen, är det så att ni är öppna med att nu håller jag på att försöka skriva en mellolåt, vad kul, jag hoppas det här kommer gå bra. Eller är man jättetyst? Nej, men så här var det. Den här låten skrev jag ju för mer än ett år sedan. Och då hade jag ingen tanke på att jag skulle vara med i Mello. Aha. Utan då skrev jag den med min kompis Hampus. Hampus och jag spelade i samma band för 10 år sedan. Nej, 15, 20 år sedan. 30. Nej, men alltså, långt. Det var också lite country, det bandet. Och så Hampus ringde mig och bara, men du, kan inte vi skriva ihop? Jag började skriva massa musik och jag har en kompis som heter Niklas. Ska vi inte ses? Och jag höll ju på att skriva till mitt soloprojekt och har ju släppt massa låtar med det. Så jag bara, men ja, vad kul. Så åkte vi dit och så började vi skriva på en låt som jag nu ska spela. Nej. Ja, för att om du gör det och vi visar det här, då blir du diskad. Jag får inte vara med. Nej, men jag ska inte visa någonting. Och sen så texten, det var ju liksom någonting som jag hade så här känt länge. Typ att jag känner mig optimistisk för världen, för att människor har blivit lite smartare sista året. Åh, vad härligt. Ja. Ja, alltså, du tror på människan. Jag tror på människan och jag tror också så här att, och vad skönt att höra, för folk är så himla rädda nu tiden. Ja. Åh, vad mäktigt. Här är jättebra. Ja, alltså, på något sätt så här, människor, så många har kommit på att om man känner sig ensam, om man känner sig rädd, om man känner sig att ingen människa förstår en, då kan det ju vara så läskigt att berätta det för någon. Liksom. Du, många som jag har känt ibland så här, när man känner sig nere. Man bara, jag pallar inte att berätta det här för någon. Liksom. Och då blir det ju ännu tyngre. Men så fort man kom på det här, nej men jag måste dela det med dig. Då händer ju någonting. Mm. Och jag tror typ att du då kommer säga så här, nej men jag känner igen mig. Jag har också känt så där någon gång. Och med ens så kanske du delar någonting som du har varit med om. Alltså hela den här, det låter så enkelt. Men det tål att sägas. Och jag upplever att vi har blivit så mycket bättre på det sista åren. Att så här, dela våra historier. Någonting som är... Om man har varit med om något jobbigt, så säger man det liksom. Och så blir det som en våg av människor som delar. Och helt plötsligt känns det inte så jobbigt. Man fattar att man är inte ensam. Det här är bra. Typ så. Det här är på riktigt jättebra. Det låter enkelt, men jag tror det är svårare än man tror. Ja, men det gör det bara. Det, men... Säg bara. Det är bara säga vad man tänker. Det är egentligen det handlar om. Bara våga säga. Ja, men våga säga och typ att vi är så himla lika alla människor. Jag slår vad om att du och jag har säkert haft jätteliknande känslor och situationer. Även fast vi lever helt olika liv. Alltså människor går igenom sina toppar och sina dalar och... Kan man förstå varandra och dela med sig så blir det så mycket lättare. Och det handlar typ den här låten om. Och den heter ju We Are One. Ja. Så det är så här liksom en ganska så här kraftfull kamplåt. Så här. Och peppig också. Så sjukt peppig. Tog sig den tonen? Jo! Så himla bra! Du, vi ska avsluta genom att vi spelar även själva vignetten på den här lilla grejen. Och jag tar den. Ja, du får ta den. En rackabajsare!